Hej och välkommen tillbaka. Vi ska titta på dubbelrot, vad det betyder, eller ingen rot. Jag ska läsa den här uppgiften så tittar vi på hur vad blir av det. Så om vi tänker på PQ-formel igen så har vi PQ-formel är x är lika med negativ pi genom 2 plus minus roten ur pi genom 2 upphöjt till 2 minus q. Det är den som vi ska använda. Så har vi x är lika med pi är ju 8. Så har jag negativ 8 genom 2 plus minus roten ur 8 genom 2 upphöjt till 2. Alltså negativ där är den. Kom ihåg det. Subtraher med negativ 9. Alltså min q är ju negativ 9. Så får jag, eller får vi, negativ 4 plus minus roten ur 4 upphöjt till 2 är 16 plus 9. Så har vi x är lika med negativ 4 plus minus 16 plus 9 är 25. Så är det roten ur 25 är 5. Så har vi x av 1 är lika med negativ 4 plus 5 är ju det är positiv 1. Så x av 2 är lika med negativ 4 minus 5 är ju negativ 9. Den här vi har vad vi kallar två rötter. Jag har nämnt det här förut. Vi har två rötter. Men den som vi ska titta är ju dubbelrot eller ingen rot. Så vi ska titta på en situation där kan hända att det finns ingen dubbelrot då. Att det finns ingen två rötter. Den här är ju en ekvation. X upphöjt till 2 plus 10x plus 25 är lika med 0. Så pi på den här är 10. Och q är 25. Så har vi x är lika med. Om jag skulle skriva PQ-formel här. Plus minus roten ur pi genom 2 upphöjt till 2 minus q. Så använder jag den. Så har vi negativ 10 genom 2 plus minus roten ur 10 genom 2 upphöjt till 2 minus 25. Så har vi negativ 5 plus minus roten ur. Vi har 10 genom 2 är ju 5 upphöjt till 2, det är ju 25 minus 25. Så har vi minus 5 plus minus roten ur 0. Så det betyder vi har bara x sub 1 som är 5. Det här, det betyder även x sub 2 är lika med 5. Så vi har ingen två rötter, då heter den, när du har fått bara en rot, då heter den dubbel rot. Okej? Vi tar en annan situation, den här fortfarande. Vi har pi är ju negativ 10 och q är 26. Då har vi x är lika med negativ 10 genom 2. Plus minus roten ur. Vi har negativ 10 genom 2 upphöjt till 2 minus 26. Så har vi 5 plus minus roten ur 25. Det är ju 5 upphöjt till 2, det är 25 minus 26. Så får vi 5 plus minus roten ur negativ 1. Och om du kommer ihåg när vi såg att om vi har negativ under lika med tecken roten ur tecken så har vi får error. Så om du har negativ här så har vi a reella rötter. Så det finns ingen rot då om vi har negativ här. Okej, så vi har tre situationer som vi har gått igenom. Vi har två rutter, vi har dubbelrut
och vi har ej reella rötter. Reella rötter betyder att vi har bara reella tal då. Men vi kommer att prata om komplexa tal så småningom. Men just nu vi ska titta på vad som gäller då. Om vi har till exempel den här pikeformeln plus minus roten ur pi minus pi genom 2 och pi till 2 minus q. Om vi har den här, vi ska titta bara på den här pi genom 2 och pi till 2 minus q. Så att om det är större än 0, alltså större än 0, då har vi två rötter. Om vi tittar här, första uppgiften här, så ser du att vi har, den här är ju större än 0. Därför vi fick två rötter. Okej, jag går tillbaka. Men om den här är lika med 0, alltså den här samma den här är lika med 0, så har vi dubbelrot. Okej, så om jag går tillbaka här, så ser jag att jag fick 0 där. Det är därför jag fick bara ett värde. Då heter den dubbelrot. Tillbaka. Men om det här är mindre än 0, alltså negativ, då har vi ingen rot. Okej, ej reella rötter. Jag vet inte om det är den som de här ekvationen saknar. Jag skulle vända den också som de har rätt. Ingen reella, inga kanske, inga reella rötter. Om vi tittar här nu så har jag negativ 1 där, 1 där under roten ur tecken. Så det är ej reella rötter. Så det är jätteviktigt att du kommer ihåg dessa tre. Situationer så att du vet när det är två rötter, dubbelrot eller ej reella rötter. Så om du känner dig redo går du till sidan 49 till 51 1202 1212 som du ska göra. Ha det så bra och vi ses till nästa genomgång. Hej då!